Jag ska bestämma ekvationen för en rät linje som går genom den här punkten och har riktningskoefficient 5. Det betyder att k värdet är lika med 5. Så jag byter ut k här mot en femma och sen använder jag den här punkten för att bestämma m värdet för min rätta linje. Så jag får att y är lika med 5x plus m. Sätter in en femma istället för y så får jag 5 är lika med 5 multiplicerat med minus 2 plus m. 5 gånger minus 2, det här är lika med minus 10. Sådär, plus m. För att få bort minus 10 här så får vi lägga till 10. Lägga till 10, då har vi 15 här. Det är lika med m. Så svar här. Den rätta linjen blir då y är lika med 5x plus 15. Sådär.